det är klart för start i dagens kvallopp. Klart. Ett. Två. Kör. Då har vi fått dem iväg i kvalloppet och det är nummer 3 No Comment tillsammans med Peter Ingves som öppnade bäst och tog hand om ledningen. Följs närmast av duon 1 Baron Vic och nummer 2 NTT's Rolex som finns i andra spår. Baron Vic som är en 7-årig vallack efter Gift Kronos finns i rygg på ledaren. Där framme har vi No Comment, 9-årig vallack som gör comeback, inte startat på ett tag så behövde då göra det här kvalloppet för att visa upp sig. De passerade 500 meter på en 18,2. Utvändigt finns nummer 2 NTT's Rolex tillsammans med sin tränare Admir Sukanovic. Som inte startat sedan mars förra året, så drygt ett år sedan. NTT's Rolex var ute och tävlade senast. Vi har som fjärde häst därefter sen, nummer 4 Novelle Isabelle. Tillsammans med André Eklund som är ett 6-årigt sto efter Symphonic Hanover. 1000 meter gick på en 18,9. Och Novelle Isabelle är alltså en, som jag sa, ett 6-årigt sto efter Symphonic Hanover. Sprungit in 113 000 på sina 17 starter. Vi har en större lucka ner till nummer 5, Most People Are Good. Som är en 3-årig vallack efter Melby Viking. Kör som Mikael J. Andersson och tränas av Axvallas Mimi Elfstrand. Sen är en större lucka ner till 6 Rivesdjur som är ett kallblod, vilket är till skillnad en annan ras från de hästarna som fanns på startfållan, som då är varmblod travare, kallblod travare, nummer 6 Rivesdjur, 7-årig vallack efter Norheimfaxen. De passerade 1500 meter på en 20,4 och finns nu med dryga 400 meter kvar, ledning för 3 No Comment. Som innan sitt uppehåll här startade ganska så friskt på V75. Då i Tony Löfqvists regi. Nu är det Susanne Klamas som tränar. Kommer hon nu först in på upploppet. Följs närmast av 2 NTT's Rolex. Sedan där ute i andra spår där bakom 4 Novelle Isabelle. Som går med bra fart här in mot linjen. Men först över mål nummer 3 No Comment. Som kommer mål på en kilometertid på en 20,0.